Ja, men då står jag här med Sveriges etta, Krippa Sundgren. En härlig vinst igen, men kanske lite tuffare än det har varit de senaste matcherna. Ja, men absolut. Vi hade väl våra lägen. Vi tog hand om matchen ganska bra, men missade lite grann. Var inte riktigt lika skarpa som vi har varit under hela veckan, men det räckte ändå. Svårt att vara också. Ni är klara ettor och nu är det bara vänta egentligen på semifinalen, men fortsätta försöka spela bra. Ja, exakt. Jag har en match kvar i Runda Robin imorgon mot Skottland. Det kommer bli en absolut en tuff match. Och jag har lite koll på er själva och statistiken, och ni har en grym statistik innan. Igår var ju fruktansvärt bra. Och jag har förstått att innan den här matchen så är det du och Rasmus som ligger på 92%. Ja. Det är ganska vasst. Ja, det är helt okej. Alltså, men jag undrar ändå, vad tror du att det har för någon inverkan att chefen för statistikerna är Bella Vrano, alltså Rasmus syrra? Ja, men man har hört lite rykten om att det ska uppskådas lite här och var. Jag tror du hade varit ensam etta om det inte hade varit Bella som hade skött det. Ja, utan tvekan. Självklart. Ja. Bella och jag, vi går inte riktigt. Nej. Men du, kör hårt nu och lycka till i fortsättningen. Ja, tack. Ha det bra. Tja.